Hej. Jag är uppe i nästan 12 timmar eller jakt. Rockin' and rollin' all week long. Nu har vi tvinnet noe tak. Nej, jag tar spara vid kamera, ja. Café Räkel att nu höstnar oss i farmar. Josva, här var vi bjöd i alla samlande. Finns ju tak på ett. Ja. Klar? Okej. Nu har vi mer just. Första lampasteg. Kolka för nu. Yummy. Leite och dela. Bra, så har vi det här. Vad är det här? Ja, här är äppelkorna där. Ja. Och det gröna äpplet kommer här. Bruna äpplen och sås. Och äschar. Sås och äschar. Och allt är just vi åker kolkoppor i ska se där. Freja, vad tecknar du? Vad tecknar du? Han. Tecknar du Johan? Johan är kvar med då. Vad gör han? Ser tack för det. Gott! Okej, nu tackar vi det på. Tui att som sagt så är det här chiliot faktiskt här. Manglar lite kanter. Så. Att jag dem kosmeg efter nöker efter att ordna. Nej, det är dejliga bikt. Nu för er han frutjar tur. Jag måste skilja att jag ska ha internet. Nu tar jag här. Tui att här som för halvkött att komma ut. Särskilt du? Arrsus. Ja. Att lite skulle släppa så att det är så mer man kommer. Det är virkelig. Här får jag inte näckborster ur alls. Alltså menar. Jag ska skriva uppgave men jag vet inte det går för gott det är alla dina här och hit. Kanske vi höjer. Trust nu. Ja. Okej, nu då blir jag bara. Hicka nu. Oj. Nu är det. Ja, vi vill sätta. Holy moly. Så fattig fast. Här var det. Hej, Kava. Detta var härst. Oj. Perfekt. Oj, ja, det är inte gänk. Oj. Skiltefärna löt. Det är Orstår fitt i gång. Och så gänka där så ser fisk den och löta. En till. Så får han dova det. Nå, men jag slapp tid så följer vi äsna. Vad är det skeka? Okej, ja. Vad gör du? Åh. Jag kan gå så stockligt det är. Kullingar med tjockon. Alltså. Hej. Det är min nya äbblaskräddare. Har du visst att gå så flott uppfinning ser du? Ja. Det är väl bunt i bilen. Visst ni? Och det är som en ostaskerare. Tror jag att detta tar för ner och skärer en böck upp. Och böcken har varit kvart 6 cm och klart. Och för att få börja så har man sorterat detta för simpla ner i köknen. Här är visst, Ja. Här står en kniver simpelthen här. Jag funnet stabilisatorn bara smil. Han ska göra en köket stabilisatorn ger att det är 100% säkert han söker. Ja. Så Det är en då. grönländsk hundasläta. Vi är en vanlig ostaskerare från Ikea.
majestetiske tjejer. Men det är som vi pleier å si, himmelen er som alltid blaver. Allt är så rävliga dejligt. Iha! Ja, Så är det också tekniskt, ja? det är nog så cool upp. Detta må takas på. Butcher ligger mitt i mitten alla kullingarna. Simpelthen. Jag snackar akkurat med Johan. Och då är jag kom in att han ligger han här. Vad gör du nu? Jag klär i ändan av hösten här just. La la la. Vi börjar här. Eller Johan är börjar här. Flott, det har varit så jävla skrek. Tjejan? Jo. Hvordan er det at her med en kone bare nu? Du slipper ikke spela mafia vårt i 2 timer per kopp. Hæ? Ambivalent tjänst. Allra? Vi har kjøpt den av bunkan i timperhandelen i Vaje. Og vi finner jeg levera igjen her. Det er ikke det samme. Jeg har ikke en flott mynd til det. Mamma Johan, hon säger att det är fullt av skulpturer. Alltså en skulptur i Stockholm, vi är så mätta i. Det är skil för list, ska jag säga det. Här är en annan skulptur. Flottere. Prinsen ligger här på en huvud. Okej, det är så på honom. Här ligger en. Här ligger en. Här ligger en. Och i hela ligger en. Och just det vitt. Okay. Her er en henne, men vi tar finne, og i føringredskapet har vi finne 2 muskostunder. Det er 2 håner. Så ser det ut til man arbeider. Jeg har jo snakket det. Ja, men jeg har vi altså vært her 2,5 timer. Trø. Nu har vi sett ödlese tröjnen i. Det är blått. Mäver alltså. Det är skek. Jag har sett ödlese tröjnen i här. I det. Så nu börjar min köksave. Först plantar jag forskjellige projestink runt om hösten. Nej, runt om den där havan kommer. Kökshavan. Så. Nå, hva damer det? Tikkum. Yes, en løyve. Nok så fint.